hejsan. Jag ska göra en haul video och jag tuggar tuggummi. Jag ska tränga det. Ni gillar inte att jag tuggar tuggummi i videos, så jag accepterar det. Samma sak med whoops. Jag har tappat allt mina grejer. Vänta, jag måste hämta kvittot. Skit. Kvittot. Ja, men jag hittar inte. Hallå. Det luktar. Jag måste se om den här videon. Hejsan, jag var på ICA med mamma. Jag köpte lite produkter, typ rengöringsprodukter och såna grejer. Så jag har kvittot här, jag följer kvittot vad det står där. Först så köpte jag en sån här kräm. Den är för så här mörka ringar. Tänkte jag testa den här. Det är en ögonkräm. Ta bort mörka ringar. Den ser ut så. Den kostade 82,90. Sen så köpte jag 2 stycken bomullspads och de kostade typ 5,90 någonting. Sen så köpte jag en dagkräm. Jag har redan öppnat den, men det är en dagkräm, 24 hour moisturizing day cream. Den där kostade 40 kronor. Sen så köpte jag samma serie en till toner. Jag köpte en sån här, men den var väldigt väldigt bra och den är typ hit nu. Men så då köpte jag en till, kostade 40 kronor också. Sen så köpte jag en till från den serien. Jag har den här, men den var väldigt bra så jag köpte en till. Och det var en cleansing gel mousse. Så ser ni ut. Sen så köpte jag tofsar och hårnålar och de var 20 kronor styck. Nej, de var 15 kronor styck. Sen så köpte jag sån här refreshing clear up stripes. Sån här, och de kostade 43 kronor. Och sen så till sist så köpte jag för 36 kronor. Eller vad var det, 36? Ja, 37 till och med. En sån här deep cleansing toner. Jag köpte en till toner, men den här är verkligen rengörbar. Ida kollar konstigt på mig. Det luktar spännande. Nej, men alltså det luktar både gott och så bara konstigt kommer det så. Nej, vi skiter det. Har jag visat allting nu? Ja, vi hoppas på det. Men det var det jag köpte och... Ja, men hoppas ni är med den här videon så hörs vi. Hejdå!